Jag heter Jim Andreasson och är 40 år och jobbar som pilot. Tidigare har jag också varit FN-soldat i Bosnien. Som person är jag väldigt resultatinriktad. Jag har kommit till Zambia för att jag vill se vad Unicef går för. Nästan 5 miljoner människor i Zambia har inte tillgång till rent och bra vatten. För barnen leder det till sjukdomar som kolera, dysenteri och diarréer. Och det innebär att alldeles för många barn dör. Det känns tragiskt att för vatten är så grundläggande. Du lagar mat med vatten, du dricker vattnet och det är katastrof. Unicef har hjälpt till med att bygga hundratals brunnar runt om i Zambia. Is it safe to drink from the bucket? I think be an adventurer. Someone is bringing a cup for you. I can drink like this. Okay. Yeah, it tastes good actually. 1, 2, 3. We're still alive. Men det är inte bara vatten Unicef har hjälpt till med utan även latriner och platser där barnen kan tvätta sina händer. So this is the washing facility. Yes. Oh yeah, a lot of water. Ett utav de största problemen här i Zambia är undernäring. Cirka hälften av barnen under 5 år är drabbade av det. Här är vi då i avdelningen för svårt undernärda barn. Och just här så tas de emot och registreras och identifieras för hur allvarligt undernärda de är. Och ett litet barn kan ju bli väldigt sjukt väldigt fort och bli så här undernärt på en vecka, 10 dagar. Vad är det för någonting som de ger i den här sprutan? Det är en näringsblandning som är speciellt avsedd för så här allvarligt undernärda barn. Det finns ingen brist på den här blandningen som de får? Det kan det göra, men vi tar in det här. Så det är Unicef som förser sjukhuset och klinikerna med de här blandningarna. Så du menar att den här blandningen betyder liv och död för det här barnet? Ja, faktiskt. Jag har alltid trott att det inte finns någon udd i organisationen. Men nu när jag pratar med Lotta så förstår jag att det finns det. Och jag ser på plats att de hjälper faktiskt, de räddar liv. Och kan de rädda ett barns liv så är det värt alla pengar på den här jorden. Jag vet till exempel att om vi hade 80 miljoner svenska kronor, ungefär 10 miljoner US-dollar, så skulle vi kunna bygga toaletter i varje by i Zambia. Vi skulle kunna borra en brunn i varje by i Zambia. Och då skulle vi ha löst vatten- och sanitetsproblemet. Och det är ju egentligen inte mycket pengar. Och vi skulle kunna göra fantastiskt mycket med det. Alla barn har rätt att leva. Alla barn. Det får räcka så. Hur fasen.